Man kan ha flera ljud samtidigt i en film som du har gjort i Animate. Och jag tänkte helt enkelt lägga på lite ljudeffekter till den här bollen som studsar mot en vägg och sen så tar den slut, komma tills underdelen av scenen. Och jag har ju också ett musikstycke här som spelar samtidigt, som vi hör här. Medan jag håller på med den här animeringen så tänker jag faktiskt stänga av själva musiken. Och för att göra det så släcker jag bara det lagret. Så när jag släckt det lagret så är inte det aktivt. Det är helt tyst helt enkelt. Så vad ska jag skapa är ett nytt lager som jag ska döpa till Studs. Och i den ska jag lägga ett ljud av en basketboll som studsar. Och för att komma till den så väljer jag att importera till scenen. Eller vänta förresten, inte till scenen, till biblioteket. Och så letar jag upp mitt ljud. Där har vi den. Och nu när jag har den, jag kan spela upp den så jag hör hur det låter. Perfekt. Nu ska jag lägga in den. Jag ska lägga in den när den här bollen kommer till, den studsar vid kanten av scenen. Så runt omkring där tänker jag att jag ska lägga en bildruta. Och då är det en nyckelbildruta såklart. Jag ska zooma in på den här delen. Använda sidlinjes, alltså att jag zoomar in på tidslinjen lite. Så det är lättare att komma åt nyckelbildrutor eller bildrutorna. Högerklicka där och sen lägga till infoga nyckelbildruta. Och sen ska jag lägga till ljudet på den punkten. Och då går jag in i egenskaper. Letar upp ljud. Och där är min basketboll. Sådär. Ska vi se hur det där låter. Som du ser så synkar det inte riktigt därför att själva bollens studs sker lite längre fram i själva ljudfilen. Så jag får flytta bakåt den här nyckelbildrutan lite. Vi ser studsen här faktiskt, som en liten våglängd. Flyttar, flyttar, flyttar. Där någonstans. Ska vi höra hur det där låter? Ja, det funkar väl bra. Men jag fick två studsar. Jag vill bara ha en. Och vad jag gör helt enkelt, eftersom det här ljudet just nu är i direktuppspelning så är det ganska enkelt. Jag bara ställer mig där jag vill att ljudet ska ta slut och lägger till en tom nyckelbildruta där. Då slutar den tvärt. Då är det klart. Om jag nu kopplar på musiken så hör vi hur det låter med musik. Och där var den. Och jag kan ju lägga på flera ljudfiler såklart. Och jag kan ju lägga dem i olika lager eller använda det här lagret om det finns någon plats där jag inte har lagt på ett ljud redan. Så det är bara att lägga på massa olika ljudeffekter.